Internet. Det är ett fantastiskt verktyg för fri samhällsdebatt, för fritt företagande, för fri kultur, för fri forskning och för ett fritt flöde av information människor emellan. Internet är samtidigt en rätt ny företeelse. Och som alla hopp när det gäller informationsteknik så skakas det etablerade om. När tryckpressen kom, då ledde det till ett par hundra år av krig. När radion introducerades fick tidningarna ovälkommen konkurrens och deras upplagor minskade. Och med televisionens genombrott försvann till exempel journalfilmerna på bio. Så allt förändras, ständigt. Med internet kan i princip vem som helst hämta och sprida information i ett globalt nätverk dygnet runt, året runt. Men detta, det gillas inte av alla. Gamla media, de får ovälkommen konkurrens och förlorar makten över dagordningen. Underhållningsindustrin tycker inte heller om att behöva anpassa sina affärsmodeller till en föränderlig marknad. Och politikerna, de tycker att det är obekvämt när allt kan granskas och alla gör sina röster hörda. Det är mot denna bakgrund vi ska se EU:s nya upphovsrättsdirektiv. Med artikel 11, den så kallade länkskatten, hoppas gammelmedia kunna upprätthålla sitt informationsoligopol. Och med artikel 13 som kräver uppladdningsfilter kommer allt som alla laddar upp på olika nätplattformar att kontrolleras, analyseras och i förekommande fall censureras. Vilket i så fall vore att gå tillbaka till en gammal och sämre värld där information måste godkännas i förväg av någon annan innan den kan spridas. Artikel 13 strider även mot en av den demokratiska rättsstatens grundprinciper, nämligen att förhandscensur inte ska förekomma. Artikel 13 innebär att det fria ordet begränsas, inte genom lagstiftning och prövning i domstol, utan genom Facebooks, YouTubes och Twitters användarvillkor. Vilket helt enkelt inte är acceptabelt i en demokratisk rättsstat. Därför måste artikel 11 och 13 stoppas. Och därför bör du delta i demonstrationerna mot artikel 11 och 13 runt om i Europa nu på lördag den 23 mars.